allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi dyka in i Kaja Cosmetics och vi ska göra ett full face med Kaja Cosmetics och bland annat recensera en del produkter som de har släppt som jag inte har gjort videor på YouTube. Det blir ett full face. En del utav produkterna har jag gjort videor på, som ni vet ju att Dewy Dropsen är det bästa släppet Kaja någonsin har släppt. Jag har också blivit tvingad utav er att köpa om ansiktspaletterna. Det är länge sedan som jag recenserade de här. Det här är Sassy och det här är Classy. Och de här produkterna har inte varit en favorit hos mig, men många av er säger du måste testa igen. Så jag har köpt om dem. Utöver det så ska vi också recensera bland annat Bryce läppprodukterna, som jag tror kanske att ni vet har blivit mina nya favorit Kaja produkter. Och det kommer såklart massor av andra saker här i. Om ni inte prenumererar ännu, gör jättegärna det. Jag gör skönhetscontent tre gånger i veckan, alla veckor, året runt. Ni vill inte missa det helt enkelt. Och jag älskar att testa saker från Kaja, och ni älskar att testa saker, eller när jag testar saker ifrån Kaja. Så idag ska vi alltså göra ett full face. Och jag tänker helt enkelt att vi hoppar in i den här videon. En sak som jag vill prata om direkt först är, idag när jag spelar in den här, det är ett litet tag sedan, för när ni får den här videon så är jag faktiskt i Stockholm och filmar en serie till min YouTube-kanal. Men idag så kom det här. Jag hoppas att den här inte är slutsåld när ni ser den här videon, men den kanske är det. Oavsett så har de släppt ett litet påskägg med tre utav deras parfymer i 10 ml. Är det det, tror ni? 10 millar, oj oj oj, Lord have mercy. Vi ska se här, 15 ml till och med är det. Och vi har Le Ciel, vi har Le Soir Lumiere och vi har en helt ny doft som heter Jolie, eller Jolie, oklart. Och den här ska vi givetvis använda. Det här är två av mina favoritdofter ifrån Kaja. Jag har två stycken, tror jag, kanske tre till och med, parfymvideor med Kajas produkter här på min kanal, som finns här i min Kaja Cosmetics spellista. Men jag tänkte att vi skulle börja med att testa Jolie tillsammans. Det här ska vara, det här är en limiterad doft för övrigt som bara finns i det här kittet. Eller jag tror det i alla fall. Vi har inte sett den i fullstorleken i alla fall. Och den här är så himla gullig. Doftnoterna klipper jag in här vid sidan om. Men det här ska alltså vara deras rosdoft. Och den är så himla gullig. En av basnoterna är ros. Och den ska tydligen vara så härlig. Och jag har inte testat den än. Så jag tänkte att jag skulle spraya på mig lite nu. Ni får ett första intryck. Vi ska se. Oj, oj. Så. Sprayar man inte så. Oh. Och sen ska jag låta den ligga lite under dagen. Eller under dagen, Lord have mercy. Nu hörni, under tiden som jag sminkar mig. Men mina första intryck är ingen ros. Eller väldigt, väldigt lite ros. Den är blommig, men jag känner ingen jätteros. Den är söt. Väldigt i samma familj som typ Le Soir doften och så. För det finns ju två stycken. Väldigt trevlig. Ganska stickig, alltså det är ganska mycket doft, stark doft. Blommig, inte jättemycket ros. Jag ska se hur den känns under tiden som vi spelar in den här videon. Så ska ni få en liten tankeluring i slutet av videon när vi har sminkat oss en timme eller så. Men nu hörni, så hoppar vi in och gör ett full face med Kaja Cosmetics. Vi ska börja med ögonen och jag gillar... Oj, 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 Lord have mercy, nu vet den här videon börjar bra. Kajas ögonskuggsprimer är inte min jam. Och av den enkla anledningen att jag gillar inte... ska man säga, genomskinliga ögonskuggsbaser så mycket som Kaja ser, utan jag gillar en färgad, alltså en som har lite pigment i sig, och det här är min absoluta favorit som heter That Base från ett svenskt märke som heter Gloss Gods. Jag har den i färg nummer 3. Jag använder en Kaja F11. Jag kommer använda Kajas penslar i den här videon, men det som jag vill passa på att säga om dem, det är ju att jag gillar verkligen Kajas penslar, det är inget fel på dem. Men jag tycker att de är lite för dyra. Några av mina märken som har penslar är Hiccup, jag älskar Gloss Gods, jag älskar Flair som är Kicks egna märke. Och de är lika bra eller bättre än Kajas, och de kostar betydligt, betydligt mindre. Med det sagt så tycker jag om Kajas penslar. Det är inte det, det är bara det som sagt att finns det ett bättre alternativ som är billigare så kommer jag givetvis vara mer fan av det. Liksom. Med det sagt så tycker jag att många är riktigt, riktigt bra ifrån Kaja. Så där har ni hört det. Men jag kommer använda deras verktyg all throughout the video. Jag har också precis fixat håret så min lugg är lite kortare igen, så jag kan inte ha den bakom örat. Så jag ska bara sätta bak dem med mina sätta små stitch.
sådana här, kolla det är Stitch där på. Jag köpte på Primark för några år sedan. De är så gulliga. När det också kommer till ögonskuggor så tycker jag att är det någonting i hela Kajas sortiment som jag tycker att de borde verkligen rethink, så är det deras ögonskuggor. Ingen utav ögonskuggorna är jätte dåliga, men det är inte en favorit. Jag rör mig aldrig emot dem när jag inte filmar Kaja content. Med det sagt så är det här undantaget. Det här är för det första hur jävla liten och perfekt förpackning. Det här är Kajas kollektion som de släppte tillsammans med MTV. Och det här är 6 stycken skimriga multichrome skuggor. Och de här är så fina. Jag har använt dem enormt mycket. Och det tänker jag göra även idag. Jag tror att jag tänker använda den här som är lite mer rosa-ish. Alltså de här är så fina. Och jag kommer lägga den här alltså över hela mitt lock först och främst. Alltså de här är applicerade jättefint både med fingrar och med både med fingrar och med pensel. Men jag har ingen platt pensel härifrån Kaja. Visst har de en platt ögonskuggspensel. Jag undrar vart den har tagit vägen. Den är väl på fäst någonstans i mina borstgömmor. Den kan också vara skitig att jag har använt den och därför ligger den inte här framme. Men de här är så enormt fina. Applicerar jättefint med fingret. Verkligen en perfekt skugga om man vill att det ska vara enkelt och så. Nu när jag inte har några naglar längre. Eller i alla fall inte just nu. Alltså gelénaglar som jag brukar ha väldigt långa gelénaglar. Så är det så enkelt att applicera ögonskuggor. Speciellt skimriga sådana. Med fingret. Och de här är extremt fina. Inte, nu tar jag lite av den ljusaste. Inte bara för att vara Kaja. Utan punkt. De här är enormt vackra. Jag lägger den här i mitten utav ögat. Nej, och nu tog jag fel. Den ljusaste. Jag vet inte om de här har namn eller. Oh, jag vet aldrig om man ska läsa, ni vet, spegelvänt eller inte på baksidan. De har namn. Det här är Vibe eller Bounce. Jag vet inte. Men jag lägger den i alla fall bara och bländar in den andra mitten så att vi får lite dimension. Och sen tar jag bara en fluffigare pensel. Den här är inte så jättestor. Det här var från sommarkollektionen. Jag vet inte om de här finns längre, men det här är sommarkollektionen för 1 eller 2 år sedan. Det här är i alla fall E18. Ni vet den kampanjen där Bianca sjunger. Åh, blomstertid. Hon är så duktig på det. Ja, i alla fall. Det är från den kollektionen och jag är osäker på om de här finns fortfarande. Men that's what I'm using. Ni kan använda någonting annat. De har ju såna här stora fluffiga grejer också givetvis. Nu kanske inte jag gjorde den mest spännande looken, men kolla bara de här 3 undre. Alltså kolla på dem. De är så sjukt fina. Alltså i somras så använde jag de här. Shit, jag kanske skulle använda den här. Det passat så bra. Ska jag det? Oh, jag kanske ska lägga på lite av den lila. Vet ni vad jag gör det? Jag tar lite av den lila också. I yttre och inre kanten av den här. För att bara få lite mer lila. Eftersom jag råkar ha en lila klänning på mig idag. Men som sagt, i somras använde jag de här otroligt mycket. Och de är så fina och det är så enkelt att använda dem. Och det är liksom omöjligt typ att göra fel med de här. Det är bara att slänga på dem över hela locket. Eller över en matt skugga såklart. Men bara de är, muy bien. Jag sa det redan i min första intrycksvideo när jag testade de här. Att jag älskar de här och det gör jag fortfarande. Wow, vilket öga hörni. Okej, okay, I love it. Det kommer bli så bra när vi gör resten, I promise you. Mascarorna från Kaja Cosmetics tycker jag är bra. Jag tycker att de är okej. Det är återigen ingen favorit. Om jag gillar en mer så tror jag att jag gillar Vavavroom. Heter den så? Vavavroom? Jag vet fan. Den i alla fall gillar jag riktigt mycket. Men jag har ingen fräsch sån öppen nu. Tyvärr. Så att jag kommer bara sätta på mig ett par lite fransar här istället. Och sen så fortsätter vi med basen. Okidoki, då har vi ett par fransar på oss. Då ska vi preppa ur den för lite smink. Och det här är en gammal goding. Men en utav dem, alltså jag tror inte det är någon hemlighet att jag inte har älskat Kaja Cosmetics hudvård direkt. Det som har sett på mig, det där ni vet. Med det sagt, allt passar inte alltid alla. Det är bara så. De här däremot älskar jag. Det här är från Bedtime Collection. Det här är deras Renew You Peeling Pads. Och det är alltså en liten burk. Här är en liten spoutl. Och i den här då, jag köpte en ny alltså väldigt nyligen om ni undrar varför den är så full. Och det här är alltså små försokta exfolierande pads. Nu råkade jag ta 2 tror jag. Nej, det var bara en. Och det här är alltså en exfoliering. Egentligen så ska man ha den här, tror jag. Alltså jag tror att deras tanke är att man ska ha den här på kvällen liksom. För att som sagt den kom i bedtime collectionen. Men jag älskar den för att pre-pila mitt ansikte innan smink.
Alltså det känns som att jag får bort alla små döda hudceller så himla bra. Jag vill säga det också att på den här sidan, jag vet inte om ni kan se, så är det, det är alltså inte smuts på huden, jag hade lite smink på huden du vet eftersom jag börjat sminka mig. Så är den lite rivigare, typ lite mer som en exfolieringspad. Medan på den andra sidan så är den lite mjukare som en klassisk bomullspad liksom. Den här är exfolierande, ger en sjukt fin lyster. Älskar dessa och jag älskar att använda dem precis som sagt innan makeup. Jag tycker de är så himla trevliga. För att det är bara som att man får en clean slate. Så, oj jag måste lägga in den här lilla petiluringen också. Det är alltså Renew You Peeling Pads. Den bästa inom hudvård ifrån Kaja. Kanske tills nu då. Och de släppte nyligen en cleansing balm, den har jag inte här nere nu. Och två stycken Sika produkter, det här är en essence som ni ser är tudelad som man skakar ihop och ett serum. I den här så sålde de också kittet som alltså med Stay Calm dagkrämen. Den här finns en recension på min kanal, men de här är alltså nya och jag testade de här på min Instagram bara för att jag kände inte att tre produkter, alltså cleansing balm, essence och serum gick att göra en full liksom video på här på YouTube. Och det var faktiskt de här produkterna som fick mig att göra den här videon. För ni var så många som har varit nyfikna på den här. Jag tycker att de här två produkterna. Cleansing balmet är jättetrevligt. Men det är ett relativt basic cleansing balm. Men det är trevligt. Skulle absolut köpa igen. Liksom. Kommer absolut använda upp. Den här essensen däremot är jättehärlig. Återfuktande, stärkande, lugnande. Man får en jättefin lyster. Och som ni ser så klappar jag på i flera olika lager. Så att hela huden blir ordentligt plumpad och återfuktad. Supertrevlig produkt. Jag har använt den kanske en vecka kanske. Och man behöver inte så mycket varje lager. Men hela grejen är att man ska liksom verkligen klappa in tills huden är helt mättad. Jag upplever att på min hud så krävs det ungefär 3 lager för att göra det. Jag tar allt överblivet på händerna. At all times. All hudvård på händerna som blir över. Och jag låter den här sjunka in bara typ 1,5 minut innan jag går in med serumet. Det är bara för att essensen ska, man behöver inte vänta utan det är bara för att annars glider det bara omkring på min hud när jag tillför serumet. Men det här är en supertrevlig produkt och antagligen den bästa som Kaja Cosmetics någonsin har släppt. Och det är, the bar is not very high om vi säger så. Men den är superhärlig, ceramidig och sickig, alltså väldigt lugnande och återfuktande. Inte jättefet, jag som är väldigt torr hade älskat om den var ytterligare lite fetare, men jag tror att jag kommer älska den här nu när våren och sommaren kommer. So I really like that. Jag låter den sjunka in 1 minut bara. Och sen fortsätter vi med serumet. Serumet heter Sika Care. Och nu är jag lite klibbig om handen. Och är också då precis som det andra. Med Sika i sig för att liksom lugna huden och så. Den har också ginseng. Och ni vet ju redan att jag inte gillar de här pumparna på någon av deras flaskor. Med det sagt så är just det här exemplaret som jag har fått är inte katastrof. Serumet är trevligt. Det är riktigt, riktigt trevligt. Alltså jag tycker riktigt mycket om serumet. Den är, vad ska man säga, relativt oljig. Ser ni det på min hud? Det är inte en olja på något vis, men den är relativt oljig och ganska flötig. Det enda som jag tycker är viktigt när man använder den här, och det är därför jag egentligen föredrar att använda den kvällstid, men under smink går också bra, det är att man måste låta den här sjunka in innan man tar dagkrämen. Och jag vet inte hur ni är day to day, men jag har inte tid att behöva vänta, ni vet, 10 minuter inför nästa liksom steg emellan. Fan, då tar ju hudvårdsrutinen 65 år. I don't have time for that. Med det sagt så låter jag den också, precis som essensen, sjunka in. Jag kör den här läppar och allting. Så att allt blir återfuktat och plumpat. Medans, bara för att det verkligen ska sjunka in för att vi ska sminka oss liksom direkt. Så ger jag det någon minut innan vi tar dagkrämen. Men de här två är riktigt, riktigt vassa. Jag tycker om dem. Jag tycker de är riktigt bra. Så, I like them a lot. Okej, nu har jag ingen mer tålamod. Nu kör jag lite utav krämen då. Det här är alltså Kajas Stay Calm Day Cream. Jag tycker inte om de fyrkantiga flaskorna för de känns så hella bulkiga. Det här är liksom så stor som en del av mina rengöringar är. Och det är bara en dagkräm på 50 ml liksom. Den borde vara så här liten. Den borde vara så här liten. Pumparna är också absolut värdelösa. Jag fattar inte. Är det någonting Kaja inte får till alltså, så är det pumpar eller
liksom pipetter, pumpar och så vidare på sina förpackningar. Jag kan inte förstå att de inte har uppgraderat dem. Jag ser ju liksom, om jag skriver det, ja, ah, jag tycker att pumparna är bra, då är det hundratals människor som bara, du tycker inte jag heller. Jag fattar inte hur det inte är en så här prio-grej att fixa. Jag vet inte, alltså jag förstår att det verkligen är en kostnadsfråga att göra om en produkt. Men jag vet inte, jag blir tokig. Jag tycker att det cheapar ut märket lite. För att, alltså jag skulle säga att Kaja är inte ett dyrt märke. Kaja är ett mid-brand. Alltså mid-range, det är inte budget men inte heller lyx liksom, utan det är mellankategorin. Och då ska inte pumparna vara så här dåliga. Dagkrämen är okej. Är det någonting från den första liksom hudvårdssläppet som jag tycker är okej, så är det den här. Men inte mer än så. Och det är allt jag har att säga om hudvården. Men de här två. Och de där padsen. Wow, they are really good. Vi ska börja med sminkeluringen. Och jag tänkte att vi skulle börja med att prata. Nu har jag ju då använt, nej nu tog jag fel färg. Men den här är också bra. Det här, ja, den jag har använt mer är den rosa varianten. Det här är den som är för medium till deep. Men det kommer funka, för att jag vill bara färgkorrigera. Ser ni här att jag är som allra mörkast här. Det är här jag vill färgkorrigera. Så allt jag gör är att ta bara lite till. Den rosa har jag använt betydligt mer. Men jag tänkte att ni skulle få en liten uppdatering på. Jag gjorde en video på Wake Me Up Glow. Vad heter det för något? Wake Me Up Cream, ja precis. Och jag gjorde en video på de här när de släpptes. Är den här ren? Nej, det var den inte. Det här är Loud Pencil. Ah, ja. Jag skiter i. Jag hittar ingen helt ren till basen så här. Det här är Loud. Som är Felicia av ett klädmärke. Men det här är alltså en färgkorrigerande uppljusande kräm. Och ingenting annat. Och jag vill bara använda den under för att bara blup, blup, blup. Och när jag inte har något smink alls och jag bara är gud, nu ser jag bra trött ut, då gillar jag verkligen sån här typ av produkt. Och jag jämför den här med Smashbox, alltså Beckas Smashbox X Becka, när den här kom. Jag tycker att den är flötigare och lite mindre pigmenterad än vad, nej, det tycker jag inte, nu ljuger jag. Jo, den är flötigare, men den är ungefär lika pigmenterad när jag väl bländar ut den. Jag är tvungen att brain fart. Hur som helst så är den lite lystrigare, flötigare, glittrigare, kallar det vad du vill. Men under smink så föredrar jag nog faktiskt Kajas ändå. Om jag ska använda den utan något annat på ansiktet så föredrar jag fortfarande Smashbox. Men om jag ska använda den under annat smink, Kajas. Och det är det egentligen som jag har att säga till om det. Jag vet inte riktigt vad man ska... Åh, oh, den hade klumpat sig lite. Wait a minute. Wow, den här har inte använt på en liten svängeluring. Men alltså jag lägger på primer. Det här har ni också hört mig prata om många gånger. Det här är Red Carpet Prime. Glow Primer. Jag har en ljusa, trevlig, lystgivande primer. Är det någonting superspeciellt? Nej. Är den fin? Ajamän. Super skimrig. Alltså super mycket lyster. Så gillar du det så kommer du gilla den här. Men den där Wake Me Up Creamen i alla fall... Riktigt bra. Också en av Kajas vassaste släpp. Riktigt trevlig. Jag vet inte riktigt vad jag har mer att säga om den. Än att den är trevlig. Jag tycker att den funkar bra. Men i slutändan så tror jag kanske att jag väljer Smashbox och Beckas ändå. För att den är finare på ansiktet. Framförallt lägger sig mindre i fina linjer. Om jag inte har någonting annat på ansiktet. Nu ska jag ju ha liksom en full makeup med resten. Nu ser jag riktigt ut som en Tin Man, ni vet. Hela ansiktet lystrigt. Glossiga ögon, alltså you name it. Men it's nice. Jag brukar inte använda den här färgen, jag brukar använda den andra färgen. Den ljusare, light to medium. Innan jag börjar med foundation så skulle jag bara prata om den här. Jag har fått den här av Kaja. Det här är mitt första PR-utskick någonsin från Kaja. Det trodde vi aldrig att det skulle hända, hörni. Men hur som helst så, för att alla produkter jag någonsin har recenserat ifrån Kaja har jag köpt för mina egna pengar. Och allting som ni någonsin har fått av mig när vi pratar Kaja-produkter har jag alltid köpt själv. Men jag har fått den här ifrån Kaja Cosmetics. Och jag har också fått den här muggen. Man kan köpa det här kitet. Det här är en mugg. Jag dricker för övrigt inte kaffe i den utan julmust. Fast jag tänkte att jag borde väl kalla det påskmust nu då. Det här är Glow Patrol av Kaja. Jag ska se om ni ser den bra. Och den här är så gullig. Och den här koppen och det här kitet kan man då alltså köpa på Kajas hemsida. Jag ska ta upp dem nu här. Hejdå, första utskicket ifrån Kaja. Very happy about it. I det här kittet då så är det Dewy Drops som är min favoritprodukt ifrån Kaja Cosmetics. Och deras That Dewy Look som väldigt, väldigt nice så är den här strax slut. Ser ni det?
Så nu har jag 9. Och jag har fått Dewydropsen i 10W. Och jag köpte en ny relativt nyligen. Alltså det är ingen hemlighet att det är en av mina absoluta favoritfoundations. Just nu så håller jag dock på att blanda 10W och 20W. För att jag har fortfarande the smallest hint av lite solbränna efter Bali. Så jag kommer blanda de här två. Men det är 10W som jag oftast använder. Så det här kitet finns alltså att köpa. Typ lite nedsatt då med koppen då. På deras hemsida. Vad gör jag då? Jag brukar ta kanske en halv pippeluring av 20W. Jag vet inte riktigt. Jag brukar få mixa lite. Gud, nu blir jag helt rapig efter julmusten. Jag brukar ta ungefär. Det där var inte en så stor pippeluring. Ungefär en. Jag vet inte om det blev det. Ungefär en pippeluring av 10W. Och en pippeluring av 20. Vi får se. Och sen lägger jag ut det på ansiktet. Jag kanske inte kommer behöva använda riktigt allt det här. Vi får se. Jag låter lite vara kvar på handen. Jag gick inte och blötta en svamp. Som tur var så hade jag ju penslarna ifrån Kaja redo. Det här är deras F13. Jag tycker verkligen att Dewydropsen är ännu finare med svamp. Men jag blötte ingen svamp. Och vet ni vad då? Alltså jag är så besviken på Kaja. De släppte den här jävla svampen. De har gjort om sin svamp till den här färgen. Den brukade vara röd. Och den röda svampen som de har haft är en av de bästa svamparna på marknaden. Bra pris, svinfin, svinbra, på alla sätt och vis, lätt att få ren. Den här suger röv. Alltså den här är så dålig. Den gråa, så nu använder jag inte längre Kajas svamp alls. Jag brukade som sagt älska den röda. Riktigt, riktigt bra. Hur som helst så funkar Dewydropsen givetvis med, vad heter det? Pensel också. Man får bara jobba in den lite. Lite mer helt enkelt. Men jättefin. Och Dewydropsen är. De är så fina. De är så himla fina. Alltså cannot stress enough. Hur fina de är. 10 av 10. Säg att jag använder kanske knappt en pipett. På ansiktet då. I mängd. Men den är otroligt otroligt fin hörni. Dewydropsen. Jag vill också säga det. Att den här Jolie-parfymen. Jolie, I don't know how to say it. Jolie. Luktar skitgott. Ingen ros på mig. Alltså jag gillar ros, men det måste vara rätt typ av ros. Det finns alldeles för mycket tantrosor där ute. Mm, det luktar svingott. Okej, den här steget kanske vi inte behöver prata om så himla mycket. Det här kan jag fortfarande inte riktigt hoppat på rätt tåg för mig. Det här är deras concealer. Det står inte heller exakt vad det här heter på förpackningen. Så det kommer jag aldrig ihåg. Men det här var den senaste de släppte när de släppte Front Row. Och det här är 2N. Jag har också den ljusare. Som är alldeles för ljus. Och vad ska jag ha nu då? Jag behöver en liten pensel. Vad gör man när man inte har? Alltså jag har ju inget. Jag har ju inga barn. Jag har inga barn. Ja förlåt, nu är det tramsigt här. Jag har inga. Den här kan jag använda, tror jag. Åh, den har jag haft puder på. Vi slår bort lite puder. Whatever. Det här är Kajas F09. Och jag saknar en svamp. Men hur som helst, det här med concealer. Det är inte min favorit kan vi ju säga. Den här är inte ful. Den första är ju inte min favorit. Ni som vet, ni vet. Gud, det var så mycket produkt på den här. Alltså man glömmer typ bort hur mycket en svamp suger upp. Så när man använder penslar. Sen så blir man helt, då stannar ju all produkt kvar på ansiktet. Catastrophe. Nej men den här concealern är fin. Den är okej. I would use it. I do use it. Men det är bara inte en favorit. Det är någonting bara som gör att jag inte älskar den. Alltså den sitter lite för tungt. Sitter lite för kort tid på mitt ansikte. Men den är helt okej fin. När jag filmar en sån här video. Jag tar bara en torr svamp. Jag måste suga upp lite överflöd. Kommer ju se helt crazy ut annars. I vanligtvis så använder jag aldrig torra svampar. Men jag orkar inte gå och blöta den här. Så nu är det som det. Den här är mjuk så det ska nog lösa sig. Nej men det är en jättefin concealer. Det är liksom inte så. Det är bara det att den håller sig inte så fin. Den lägger sig i fina linjer även om jag sätter den ordentligt. Och den ser lite tung ut efter några timmar. Och det är inte min jam. Tycker jag. Jag ska använda en krämprodukt till på ansiktet innan jag ska använda puderprodukter sen. Så jag kommer göra det nu fast egentligen är out of order. Det här är Kaja Cosmetics Blush Stick. Det här är färgen Berry Smoothie. Som är den bästa färgen tycker jag av de här tror jag. Jag hade en annan favorit förut. Den tog slut. Fattat att jag gjorde slut på ett helt blushrås. Rush. Det tycker jag ändå talar lite för att jag tycker om den här produkten.
De här är superfina, väldigt mjuka, väldigt lätta att blända ut. Det här var ingen instant favorite. Alltså när jag testade den här första gången så tänkte jag, ah, okej, de är fina, för det finns 4 färger. Jag bara, okej, de här är fina. Men jag har använt dem så mycket och som sagt, jag har tagit slut på en helt. Alltså, jag skrapade ur med en fucking kniv. Och det ska jag berätta för er. Jag har alltså, utan att överdriva, 150 blush. Jag tror inte det räcker. 200 blush i min låda. Det här är mitt heltidsjobb. Och ändå så tog jag slut på den. Och jag tycker verkligen om den. Sitter otroligt fint. Kolla vad schysst den är över Dewy Dropsen. Riktigt ljuvlig. Och just nu så är min favorit Berry Smoothie i de här. So that one I really like. Så vi kan väl säga att det är lite varannan här. I really like, I really don't like. Nu ska vi prata om en till favorit. Det här är inte heller någon nyhet att det är en favorit. Den har varit en favorit sedan dagen jag testade den. Förutom den här fruktansvärda förpackningen. För det första, hälften utav kaja. Min andra exemplar, alltså jag har lystergivande pudret också. Är ännu värre, där syns typ inte kaja. Men hälften utav loggan är fan borta. Hur ofta jag än torkar av den här, jag torkade alltså av den här för typ 3 dagar sedan när jag skulle ha spelat in den här videon. Och sen har jag liksom använt den någon dag, jag har gjort så här, legat på mitt sminkbord. Det ser ut som att jag aldrig har torkat av den här. Jag ser ut som den äckligaste personen på hela Manhattan, tänkte jag säga. Jag är inte på Manhattan, men ni förstår vad jag menar. Och det tycker jag suger röv. Förutom förpackningen, den här delen har jag inget problem med. Älskar den här produkten. Hallå, en liten pujapuss. Det måste jag ha en, det överlever jag inte utan. Ge mig en sekund. Jag tog produkten som såg mest ut för att jag hade inga rena. Jag ska tvätta alla mina penslar ikväll. Jag tog den produkten som såg mest legit ut. Oj, vad tunn den var. Det här är Bailikos puderpuff som är ny. Jag köpte den i veckan. Ska se om den är något att ha. Puderpuff alltid. Det man ska se till då. Det är att man inte ska sätta fina linjer. Om det redan ligger produkt under ögonen i fina linjer, då kommer det att liksom sättas fast. Då får du aldrig bort dem igen. Åh, det här pudret är ljuvligt alltså. Använder faktiskt, nu tar jag en sida som inte har någon produkt på. Det är, jag borde använda det här mycket, mycket mer än vad jag gör. Det här är handen på hjärtat, ett av Kajas bästa produkter. No joke, not kidding. Allt det där, riktigt trevligt. Puffen från Bailiko är bra sladdrig. Jag vill ha lite mer packning i den här så man kan puffa till den ordentligt med puder. Med det sagt, pudret är a lifesaver. Det lystergivande pudret är också jättefint. Men, får inte sminket hålla riktigt lika bra. Så jag föredrar faktiskt det vanliga. Och det är inte jättematt, det kanske ser matt ut nu för jag var väldigt, väldigt glansig innan. Men det är liksom inte någon... Det är inte ett tvärmatt puder. Som sagt, jag tror inte att de har gjort om dem. De har definitivt gjort om förpackningarna som jag ägde dem här sist. För de var glansiga när jag ägde dem sist. Och jag vet inte om det betyder att de då har bytt för innehåll också. Jag tror inte det. Jag har inte hört något om det. Oavsett så ska vi testa. Jag gillar alla färgerna i Classy. Som Sassy. Här uppe. Den ljusaste. Utom highlighten. Den är alldeles för ljus för mig. För, alltså jag ser ut som ett spökelicious med den på. Fluffig pensel behöver vi först. Den här gillar jag. Oh, det här är en av mina favoriter. Oj, har hårstråna börjat försvinna på den här? Nej, det var bara ett som flög iväg. Shit. F04. Jag kommer ta... Jag tror att jag tänker blanda ihop kontoren och bronsen. I den ljusaste. Nej, jag tror inte att de har gjort de formuleringarna på den här. Nej. Med det sagt alltså... En stor preferens för mig numera är ju att jag är ju en krämsminkningsperson. När ska de släppa bronser och kontor? Alltså stick. Är det inte jättekonstigt att Kaja inte har släppt det? Det tycker jag är konstigt. För är det någonting som typ alla använder så är det ju stick. De har ju redan släppt blush sticks och sånt. Where are the bronzer and contour sticks? Vad fin. Alltså jag tror inte att jag hatade de här innan. Jag bara skulle aldrig få för mig att använda dem. Förstår du? Alltså det är ju ingenting speciellt. Med det sagt så har jag typ hittat tillbaka lite mer till ansiktspaletter. För jag tycker typ att det är lite skönt att slippa liksom re ut och plocka fram. Du vet, ett blush, ett bronzer, bla bla bla. Fin färg när jag blandar ihop kontoren och bronsen. Jag orkar ju inte riktigt kontora och bronsa på ett korrekt sätt längre. Utan jag vill ha en all over dusting. Jag vill bara se fräsch ut.
Och den här ser la fräsch ut. Jag tycker kanske att den är lite fläckig. Lite. Eller mycket. Nej, jag vet inte. Jag kanske är blind, jag kanske också är lite gnällig idag. Jag, I don't know. Det här är inte och kommer inte bli en ny favorit hos mig som Kaja. Nu tänker ni, men varför köpte du dem igen då? Nej, men för att jag var tvungen att ta reda på såklart om de är något att ha nu. Och jag tycker nog att de är något att ha, visst de inte. Jag tror att jag ska använda den här till blush. De här är väldigt pigmenterade, det här är F05. Jag tänker ta samma i den ljusare av dem. Och så kommer jag bara dusta över. Jag har redan blush. Men jag vill ha den här lite mattare looken innan jag sätter på highlighter. Utan att ta bort såklart från A Berry Smoothie under. Åh. Pretty, pretty. Den här penseln är nice alltså. Ja. Ja, ja. Jag tror inte det stora problemet någonsin egentligen. Det finns några få släpper från Kaja Cosmetics som jag är så här, bara shit, vad är det här? Vem ska gilla de här? Men i det stora hela så förstår jag varför det är så himla omtyckt. Nu ska jag vara wild and crazy. Jag ska ta den här penseln som heter F08. Och så tar jag lite utav Sassy och lite utav Classy. Jag blandar här. Mm. Det här är min typ av highlighter. Åh. Man får en så sjukt, ni vet, all over glow med en fluffigare pensel. Jag brukar använda typ en lite mer kompakt highlighterpensel. Men man får ett sånt 2016 lyster och inget fel på det alltså. Men jag vill bara se så jävla fräsch ut och det gör jag ju onekligen. Här blir problemet lite istället då att jag kommer behöva ha båda de här med mig. För den här är för mörk och den här är för ljus. Och det är därför jag älskar Sydney tror jag. Som to this day också är en av de bästa produkterna som Kaja har släppt. Första highlighter släppet. Oj, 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 vad bra Sydney. Jag har fortfarande den. Eller jag har en ny nu. Jag har inte samma som den släpptes för 150 år sedan. Men very pretty. Jag gillar de här. Jag kommer säkert använda dem mer. Men jag älskar dem inte. You can't make me love them. Du kan kanske få mig att acceptera dem. Acceptera, acceptera, acceptera. Nu ska jag sätta på lite setting spray. Eller? That dewy look har vi redan pratat om. Det är den jag fick en ny här också. Det gör mig väldigt glad. Det här är deras bästa setting spray. Jag tror jag kan ta upp den här kartongen direkt. För att den här kommer att ta slut här närmaste dagarna. Zoop. Den här är så himla trevlig. Alltså, ni ser ju min flaska är bra. Ful och sliten. Skulle jag vilja säga. Ha. Nu dränker vi oss i setting spray. Mm. Ja, nu kommer jag strax att nysa. Men det är lugnt. För jag ska torka lite innan vi fortsätter. Jag kan inte heller, nu när jag höll på här nu och så fixade håret lite så här. Och doften bara kommer så här. Alltså den här luktar så otroligt gott. Jag kan inte förstå att jag precis gjorde en rankning av Kajas parfymer. För om jag visste att den här skulle komma så skulle den vara bra högt upp. Det ska bli spännande att se hur den håller över ett litet, över ett litet tidsperiod. Nu ska vi göra läpparna. Och jävlar alltså. Om Kaja inte gör de här permanenta. Vilket jävla misstag. Vi älskar den allihopa. De släppte nu till Alla Hjärtans Dag. Love Bryce. Lip Balm. Färgat läppbalsam. Och läpppenna. Alltså läpppennan. Nu har jag använt den här massa. Är ett hjärta. Ett hjärta. Oh my god. Och den här är så bra. Den här är så fin. Det här är en 10 utav 10. Jag har absolut inga klagomål på de här två läppprodukterna. Alltså de måste. Läppstiften måste komma i alla färger. Alla färger. Ni ska få se bara. Jag är egentligen. Åh, vad lätt det att göra det här när man pratar. Inte ett jättebig fan av såna här. Eller jo, jag kan vara det. Men jag gillar i regel träpennor istället för såna här skruv upp pennor. Det är så bra. Låt mig lina läpparna. Alltså jag kan inte med de här. Alltså ni ska se när resultatet blir färdigt. Jag tar bara någon liten pensel här. Och bländar den här kanten lite. Läppbalsamet. Det är precis ett läppbalsam. Ett färgat sådant. Är inte superpigmenterat. Så jag lägger ganska mycket läpparna. Ganska långt in. För att få lite djup på läppen. Men den här färgen är exemplarisk, alltså kolla. Okej, det här är alltså Bryce då. Oh, I love you Bryce. Och det hjälper ju inte heller att Bryce är en av mina favoritkaraktärer. Det är en av mina favoritböcker. Ah, I love that for me.
Den här läppkombon är dödlig tycker jag. Jag tycker den är så jävla fin. Verkligen, chefskiss. Snälla Kaja Cosmetics, om ni tittar på det här, måtte det bli permanent, för det här är liksom the best lip ever, om jag får säga så själv. Okej, mycket bra. Nu är jag törstig såklart, alltid direkt efter man har tagit på läppen. Julmust. Jag ska bara släppa ut håret så. Så sammanfattar vi. Bara bing, bara bong, här är jag färdig. Och här har ni ett full face med Kaja Cosmetics. It's been a while. Här är mina tankar på några av de senaste släppen. Jag har för övrigt, för er som kommer undra, köpt de nya hårprodukterna, men jag har inte kunnat utvärdera dem ordentligt, så jag har haft andra saker att utvärdera. Men de har ju släppt detox shampoo, skalpserum och sånt. Jag har köpt dem, jag kommer testa dem, det kommer i någon typ av recension framöver. Och om ni verkligen, verkligen undrar, så skriv till mig på typ på Instagram, så ska jag se om jag kan ge er liksom en liten snabb recension här snart framöver. Men det här är min färdiga look. Jag måste säga att jag är otroligt imponerad av Jolie. Luktar sjukt gott. Och som sagt, nu har jag ett sånt här kit som är mitt. Sen har jag ju då två stycken kit som är till er. Men jag kommer tävla ut dem på min Instagram, för att jag har inte tid idag att organisera än. Och när jag lägger upp den här videon så är jag inte hemma. Och jag känner inte att jag vill dra det här precis nu innan jag åker, för jag filmar den här precis i dagarna innan jag åker till Stockholm. Så det kommer någonting på min Instagram framöver. Men tack så jättemycket för att ni tittade idag. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Hoppas att ni har gillat Kaja-contenten. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen så förhoppningsvis så syns vi igen i min nästa video. Okej, bye!